Om du har ett möte, om du vill nå en stor publik där deltagarna inte sinsemellan ska diskutera, utan det är mer att en pratar och massan lyssnar, så är det bättre att skapa en live-händelse istället för ett schemalagt möte. Och det här kallar vi det då för live-test. Och vi kan ha nyårsafton som en lämplig tidpunkt. Och i det här skedet bjuder jag in presentatörer. Jag är alltså producent och presentatörerna kan då vara flera som i turordning ska presentera sin sak. Och vi tar några exempel användare här. Jag kan ha en livehändelse för bara vissa slutna grupper, för hela organisationen där man dock måste logga in, eller så väljer jag en offentlig. Det kan säkerligen hållas som offentlig annars också, men om man inte behöver inloggning så kan det vara enkelt att nå för dem som har mobila enheter och inte har loggat in. Och då går vi till schemalägg. Och det betyder att den läggs i kalendern. För att bjuda in så kan jag kopiera den här texten här. Jag kan använda mig av länken som finns här. Alltså högerklicka och kopiera. Och skriver jag ett mail eller på annat sätt använder chatt eller sociala medier, så kan jag skicka enbart den långa länken. Men vi är klara och jag tror vi gör en tidigare början här. Vi startar i förtid och trycker på anslut. Och jag går nu till anslut nu. Vi får se att live-eventet har inte startat. Och det betyder att vi har ingenting att dela här. Vi kan alltså välja här om vi har bara en video eller om vi har ett skrivbord plus video. Och om vi till exempel vill ha videon här som liten bild, så måste vi välja varifrån den tas. Och nu är inte den här aktiverad eftersom det finns varken video eller mikrofon. Men nu har vi alltså markerat först platsen och sen markerar vi vilken video ska användas. Om jag nu vill dela ett fönster så trycker jag här på dela. Och vi kan använda till exempel Spotify-fönstret här på samma sätt. Jag markerar att jag ska lägga någonting hit och klickar på innehållet. Nu är vi alltså färdiga och kan trycka på Send live. Och då får vi alltså se vad som kommer att skickas ut. Men ännu har inte deltagarna fått se någonting. Och det är först då jag startar. Så nu kommer deltagarna att få se det här innehållet. Vad gör vi alltså då vi väntar på följande presentatör? Den andra presentatören kommer ju då att få en inbjudan och kommer att logga in med Teams-applikationen. Och vi ska låtsas vara han eller hen. Och då ser vi om en stund hur vi hanterar och byter mellan de här presentatörerna. Nu har vi alltså vår presentatör på linjen. Och det är dags att byta.
Och det gör vi på följande sätt. Det är alltså jag som är administratör och jag ska inte själv längre vara här. Så jag avbryter mikrofon och kamera. Och jag slutar dela. Och det betyder att deltagarna får se den här skärmen. Så de vet att det är ingen sändning på gång just nu, men det kommer att fortsätta om en liten stund. Så nu väntar jag alltså att presentatören ska sätta på sin kamera. Och presentatören ska också dela. Och nu ser vi att det finns ett delat skrivbord och vi har presentatörens kamera tillgänglig. Så vi lägger först skrivbordet, klickar alltså lägg till innehåll och väljer skrivbordet. Jag klickar på videon och sen på presentatörens video. Och så sänder vi live. Och det här är alltså det då som deltagarna ser. Och för att presentatören ska sluta sända live så ska hen då stänga av kamera, mikrofon och avsluta dela. Och igen kommer samma ruta fram. Och då live-eventet är slut så trycker jag på avsluta.